Läser du matte 2a och matte 2b, och är det samma, och 14 och 15. Matte 2c är 13 och 15. Så, läs ekvationssystemet, står det bara, men vi är i substitution. De brukar precisera algebraisk eller med substitutionsmetoden eller någonting sånt. Men vi löser enligt substitutionsmetoden därför att vi är där. E kommer jag ihåg att jag gick igenom den här. Lös ut en variabel ur den ena ekvationen. Den har de gjort för båda. Ersätt äh, variabeln i den andra ekvationen med det uttrycket. Lös ekvationen. Så vi ska ersätta en av dem. Så äh, Jag skriver med den här. Så Vi tar A. Så har vi äh, och vi har i är lika med i, alltså det där är meningen y är lika med i, och i där är 4x. Och på andra sidan det är det x plus 15. Och löser vi ekvationen genom att förenkla? Samla alla x. I till positiv x är negativ x, det blir 0, så har vi 3x är lika med 15. Dividera med 3. Dividera med 3. Så har vi x är lika med 5. När man är klart med den så kan man läsa i y. y är lika med 4x. Jag ska använda ettan. Så. y är lika med 4. Det spelar ingen roll. Men varför valde jag ettan? Därför att det är det, det enklaste. Vi ser med 5 så e är lika med tjugo. Så har jag svaret här redan. Har jag x är lika med fem y är lika med tjugo. Vi gör likadant med b. Sätter vi e är lika med y. Alltså den här är ettan, den är tvåan. Så har vi ettan där och tvåan. Ettan y är två x Minus 8 är lika 10 minus x. So har vi negativ x där som jag minns. Där har vi bort den. Litar vi på andra sidan. Och har vi negativ 8 som jag minns. Där har vi bort den. Plus 8. Plus 8 på andra sidan. Med. Så att det blir en här 0. Den här blir 0. Så har vi samlat allting redan. 3x är lika med 18. Dividera med 3. Dividera med 3. Så har vi x är lika med 6. när man är klar med den så väljer jag, den här har ingen betydelse. Jag väljer 2. Jag väljer 2. Så har vi i. är lika med 10 minus x. Alltså 10 minus 6. ser vi i är lika med 4. När man är klar med den så skriver man i ett system så här x är lika med 6 y är lika med 4. Testa att sätta in dem så. Du, du behöver inte testa där därför att ni har använt 2 gånger 6 är 12 minus 8 är 4. Vad bra, det funkar.